Välkommen till min filosofiska salong. Och, eh, idag har jag bjudit in eh, Maria Sotenius, journalist och eh, Kjell Nordström, ekonomi -doktor, som också är hemkommen från Japan. Ja. Ja. En annan värld? Det är väl så nära rymden man kan komma. Ja, tycker jag, på vår planet. vår ja. ja, låter häftigt. Jag hade tänkt att vi skulle tala om mysterier och eh, mirakel. Mirakel är ju någonting man framförallt talar om i den kristna tron Jesus och miraklerna. Men det finns också de som säger, framförallt många präster idag, att det handlar istället om metaforer. Eh, att man naturligtvis inte kan gå på vatten, och så vidare utan det är något helt annat. Och så finns det de som protesterar. Vi kan ju också bredda det här tänker jag, att man kan prata om betydelsen av mirakel. I uttaget. Men du har skrivit om det här i Dagens Nyheter, en spännande text eller två texter, och fått svar av -biskopen. Ja, precis. Men vad, Om man bara börjar Mirakel i... Ja, vad, vad jag ville göra då med den här krönikan eh, före post, det var väl också i påsk mm. var att tvinga ut kyrkan eh, och ärkebiskopen och höra vad säger Svenska kyrkan om det här. Stor alltså, Svenska kyrkan för den tron att Jesus, har, som är det stora miraklet då, som bygg, hela religionen bygger på, har dött i fysisk mening och uppstått från de döda? För det är ju det är som... ju Hela den religiösa idén bygger på att, att, man har, att han har gjort det dött, uppstått och frälst från våra synder. Så det är själva idén. Hur tror man på det? Och sen så De andra miraklen går på vattnet. Bespisningsundret, som jag lyssnade på Camilla Liv talade om, i en, i en andakt där jag upplevde att hon såg du får säga det sin mirakel bespisningsunder hon tog fisken och kornbröden och fiskarna som räckte då till 5000 människor mm. och man kunde samla som Jesus delade ut. Ja. Mm. Och, och jag när lyssnar på henne så, så kände jag också att det här är hon, hennes tanke var att det är en liten pojke som kommer med de här bröden och fiskarna och berättar jag har det här och på det viset så satte det igång en rörelse som gjorde att alla underförstått så här, tog upp vad man hade. Att det, det satte igång en annan sak i människor. Och att Miraklen kanske inte ska tolkas så bokstavligt. utan det kanske är mer i mystikernas tradition, att undret sker i våra egna hjärtan. Mm. Vilket jag tycker är en sympatisk tanke, men då jag, men vad tror Svenska kyrkan på egentligen? Duckar de för miraklerna? Jag tycker det. Och, och så fick jag då ett svar av ärkebiskopen där hon är. Hon är ju väldigt påläst, men vad säger hon egentligen? Jag upplever nog att man känner att ja men ni kan tro lite. de som tror bokstavstro är välkomna och de som tror symboliskt och metaforiskt, det är också välkomna i kyrkan. Så man vill mm. innesluta dem alla. Och lite, lite svårt att säga så här, det här mm. tror vi. Mm. Mm. Nu pratar vi om kristendomen för att det mm. har varit påsk precis. Men vi kan ju vidga det ytterligare sen. Men om du bara svarar på det här, vad tänker du? Jag, jag tänker på det som forskare och den forskarträning som man då får där man då vandrar så långt det går i vårt vetande. Det är ju själva idén med någon som ska skriva en doktorsavhandling. eller bli professor på ett område. Att Man ska ju gå så långt som det bara går på det området. Och Sen är det slut. Sen kan inte vi människor mer, och där vidtar en slags tro. Då måste vi fylla i med tro när vi inte kan. Det verkar också vara så att vår hjärna kan inte, inte tänka. Den, alltså göra tomhet den kan inte det, alltså var nöjd med att nej det, var, det där var obegripligt det, ja, det. jag i. det kan den inte utan den kommer med förslag hela tiden på, det kan nog bero på det eh, eller den där pojken han kanske hade med sig många fiskar i någon väska kanske, det kommer förslag <laughs> från vår hjärna, den klarar inte det som på engelska heter void att det blir tomt mm. det är väldigt svårt för oss att tänka tomt men det skulle jag då opponera lite mot att säga så att de präster som jag ska inte säga envis, det låter som jag lägger det men som hela tiden predikar om att det finns mirakel. Jesus är ett mirakel. Att gå på vattnet, så var det. Det är ett mirakel. Mm. Där är det, inte, det verkar inte som deras hjärna hitta andra lösningar utan man bestämmer sig för att det här tror jag på. Ja, man bestämmer sig för mm, att mm, det här tror jag mm. på. Katolska kyrkan har ju fortfarande mm. en organisation som utser helgon mm. The Congregation for the det. of Saints. Jag vet inte är på en Tros. kallar man det. Ja. Och Då har man ju spaltat upp det här med mirakel. För att kunna bli, kvalificeras till helgon så måste man ju ha gjort ett antal... Dels ett teologiskt. Man måste ha för, bett för... det måste ha Förbön som har gällt om du är sjuk. Då, Just det. Det ha, Ofta var, medicinskt med. mirakel. Mm. Ja. Och Sen är det sex punkter där man ska, som man kvalificeras mm. om det är en medicinsk. Mm. Åkomma som har botats, ofta en obotlig sjukdom. Så ja. det, är det, det, är det går ut på. Då gäller det verkligen att man har kan säga att det här är ett mirakel. Men, men Tror ni på mirakel? Tror du på mirakel? Ja, jag känner till ett. som jag tänker ofta på. Det är ju I vår tid, nu med alla, all diskussion om robotar, artificiell intelligens... så så är det ju så, Netflix är ju en så kallad algoritm. Alla människor har Netflix. Mm. Det är en apparat som ti vi tittar på. Netflix. Mm. Men Netflix tittar på oss och ser vad vi gör, och när vi gör det, på vilket sätt vi gör och på vilka tider. Men sen finns det en sak som vi inte klarar av, det som heter då the spark of life. Det finns, även om vi kan imitera vår förmåga, vi kan imitera vårt minne vi kan få robotar att göra små saker, men vi, kan inte, vi rår inte på the spark of life. Vad är det? Det är ett slags mirakel. att- minneskapacitet och lite algoritmer plötsligt får ett eget liv. under ett ögonblick. Vi har ingen aning om vad det är. Ingen har. Mm. Om ja, alltså, ja det, är, det är ju på ett sätt ett naturvetenskapligt mirakel. Kan man ja. säga. Och Sen kan man ju också känna att det händer någonting Ett under sker, men det sker i det egna hjärtat. Det är ju mer i mystikernas traditioner. Det ja. är jag också ganska tilltalad av, den tanken. Så jag, visst, det är ju ett sorts mirakel. Men just det här fysiska, övernaturliga. och att man, Det tycker jag blir problematiskt. Alltså. Mm. och Jag tycker också problemet är... väl Ingen kan ju veta. Nu har påven varit ute i blåsväder också. Mm. för Det har sagts, vilket han, Vatikanen dementerar, att han förnekar helvetet. Mm. Och Det har han nog inte gjort, men <laughs> däremot eh, så har ju det blåst upp nu någon enorm storm kring det. Och då kan man säga att Det kan ju faktiskt inte påven eller någon annan veta. För Ingen vet ju faktiskt vad som händer efter döden, inte i de här fallen heller. Däremot, Det svåra är att när man börjar göra dogmer utifrån de föreställningar man har. om vad som händer efter, det är det. Att man inte till exempel ska ha preventivmedel. De sakerna kan ju påven styra med. och bestämma om. Han kan inte veta vad som händer efter döden. Men Det är det svåra tycker jag. när man just tror någonting och så gör man en, en dogmatisk... Och Det är ett regelsystem som människor ska följa. Det är den moralen. Det är där Och det är, är det bara ett påhitt? För Det är oftast bara det som på svenska heter ett påhitt. Ja, mm. Det vilar inte på någon evidens eller vetenskaplig grund eller någonting sånt. någonting utan det är ett vanligt påhitt. Mm. Som styr våra liv hemskt mycket. Då, ja, som och många människors styr liv. Ja. Blir på våra en, som säger. Ja. Men Jag tänker på K.G. Hammar som jag eh, intervjuade och, och sa när han var ärkebiskop. Han, han fick så mycket kritik för att han just talade om miraklerna som metaforer. Mm. Eh, och då var det de som sa att det är, då kan man inte var, bekänna sig som kristen. Mm. För Det FINNS mirakel. Ibland tänker jag att det kanske är skönt att tro på såna här saker där man kan också släppa ansvaret Ansvar, lite. Ja. Jag tycker ju mycket om K.G. Hammars linje. Jag tycker han, han förklarade det väldigt väl, och han sa ju ofta, och jag också... Han, han JAG tror på mm. det och det. Så att, Jag tror, precis som du säger, det här är ju en manual för människor att hålla också människor disciplinerade. Mm. Så har ju religionen ofta fungerat. Ja, den fungerar ju som en slags lugnande ja. effekt. I viss mån har den ju ersatt de preparat som vi nu kan skriva ut till varandra. Alltså, som lugnar ner oss, håller oss inom ramen och har fyllt den funktionen. Och skrämt folket, upp folket, sa Marx. Ja. Absolut, och, opium. och skrämt upp folket också. Får man säga. Skrämt det oss varit... Och hållit oss mm. inom ramen. Mm, men men Sverige, är, Sverige är ju ibland ett väldigt exceptionellt land i vissa saker. <laughs> ja. och då tänker jag på att vi ett, brukar vara, anses som ett naturvetenskapligt folk där det är mycket svårare mm. att tala om det som man gör i många inte minst katolska länder, nämligen Mirakel. Ja. Här så är det liksom inte riktigt någon som... Eh, de har, det är mer som du beskriver, hjärnan fortsätter bara hela tiden. Men jag upplever, och det finns lite stöd för det i de här, eh, värdeundersökningar World Value Service, mm. som gör, där Sverige kommer ut som ett mycket extremt land i många avseenden. Men vi kommer också ut på ett lustigt sätt att bland yngre människor nu under 30 så går man visserligen inte i kyrkan, man kanske inte är så religiös. Däremot så tror man på tomtar, trollliknande, mystiska, egna, hemgjorda förklaringar som inte har alls någon vetenskaplig grund utan som är faktiskt rena påhitt, om jag får använda det ordet igen. De är inte vetenskapliga, och där finns det en ökning som är ganska påtaglig. Och då tänker jag att Behöver vi Kristaller mystik? Och... Ja, jag tror människans hjärna ser nu ut... Och särskilt vissa människor har någon sorts talang för religiositet, tror jag. Det här ja. som jag har på med nu det är ju mer fråga, är det en etisk lära om man inte tror att mirakler existerar i bokstavlig mening. Eller är vi kvar, kan det ändå vara en religion? Så Det var väl den frågan mm. liksom på, som jag ville du ställa. Du ställer det på sin spets. På sin spets. I vad mån det... det är lurendrejeri, om jag förstår dig rätt. <laughs> alltså om man hårdrar. Ja. Ja, eller jag tror det här är inte lätt. Det kan inte vara lätt för kyrkan att hantera detta. Så jag förstår att Det, det måste vara svårt för dem. Men det är nödvändigt, tror jag, om man jag ska gå in i en det. ny tid. Att man måste ja. ta i de här Och sen togen. det här som det är new age, den är ju, det finns ju väldigt mycket lite flum omkring det som man kan också diskutera. För det, vad går gränsen för vidskepelse? Vad, vad skräms människor upp av? Och Det är det man ser i de här studierna. Att mm. Där sker det en ökning mm. i världens, mest, ett av världens mest, eller möjligen det mest sekulariserade landet i världen. Så ser man en ökning i intresset mm. för den typen av förklaringar. Samtidigt kan jag säga jag bor precis vid Katarina kyrka och där är smockfullt enda söndag. Det är liksom 500 människor eller hur mycket som får plats. Unga människor. Och alla är välkomna. Pundare och alla syndare. Alla är välkomna. Och även vi, ni som är lite, känner er lite för mer, ni är också välkomna. Så att det, liksom är, det är väldigt tillåtande. Det var där, där Camilla Liv, den här prästen, håller till, som höll den här predikan. Så att jag menar, och där är det väldigt öppet och tillåtande. Mm. Så att, eh, det är ju en blandning. Hur, vad går den där gränsen? Och vad är det man får tro på och måste tro på? Eller är det bara så att tro vad ni vill? Här finns en plats mm. Här finns en plats för era själar. Jag tyckte att din etikfråga är väldigt intressant. Mm. Det finns ett uttryck på engelska som heter Con man och Con woman. Det är en förkortning av Confidence man eller confidence woman, det vill säga man bygger förtroende. Ja. Men utifrån någonting som egentligen utifrån inte finns. Vad, ja. Det är bara påhitt, så att mm, säga. Mm. Men man bygger ändå ett förtroende och bygger upp det och bygger upp det- och får därmed makt över människors liv. för Det är det det man får. Och det här är ju, det är ju egentligen den frågan mm, det du är ställer. Det. Mm. Är det här en kon så att säga, artistverksamhet man bedriver? Mm. Förtror man inte ens på det här? då blir det ju det per definition eller hur Och då är man ganska illa ute. Det är ganska farliga mm. saker. Om man inte mm. tror vad ska man då tro på? Är ju en frågeställning som återkommer i filosofin mycket för att det verkar som att precis som du säger det finns ett sånt behov också av att tro på någonting. Det har ja, ju människor och, skapat någonting. alltid. Och det hänger ihop mm, med det. Ja. Men Det har ju skapats religioner och de ser ungefär likadana ja. ut. Det här går ner i dödsriket, mm. komma upp igen- det dödsriket, gäller modergudinnorna, det gäller ja. de grekerna... Alltså det är väldigt många religioner som har nästan ha, samma historia. Och Jesus-Kristus-myten är ju en av dem. Mm. Men Jag tänker på när jag var i Brasilien där voodoo-kulturen mm. finns med mm. som ett väldigt- vardagligt inslag. Jag var på en sån här tillställning där kvinnor gick, och män gick i en ring och vi satt utanför staketet och tittade på Tugga Fradga och gick över gränsen i extas. Det, det kunde varit vi. som alltså hade mm. vanliga jobb och vanliga människor. Och då tänker jag också på att där lyckas man på något sätt para ihop mystiken och mysticismen med det som sker vardagligen. Men det är inte tycker jag, vi är lika bra på. I Sverige? Nej, Det finns ju en väldigt rationell... Vi har ju som en ganska rationella ideal i Sverige. Så på Rätt mycket på gott, tycker jag. För Det finns ju ett kritiskt tänkande, en mm. skepticism inför det som är manipulativ och karismatiska ledare och sådär. Mm. Så att... Nej. Det är väl inte, det är inte... Du tycker det är bra. sunt? Vi är, kan... ja, är ett ingenjörsaktigt ja. ja. folk, ja. får man nog säga. Mm -hmm. ja. Och Ni kan inte sakna den mystiken? Nej, det kan jag inte säga. Att jag alltså mystiken, den, den andra sortens mystik, att det är att människor som handlar om kärlek som handlar om det som händer inom... det vi kan väcka inom. väcka Men det är mer att man kan väcka det inom mm. varandra. Att det händer saker. Vi hade ett samtal, eh, olika generationer runt ett bord, i påsk där just frågan kom... Eh, är ni religiösa? Och så fick det alla då berätta om det. Och eh, Det var så tydligt att de som var unga, bland min dotter som är 21 eh, väldigt allvarligt också började tala om... Jag tror, jag tror inte på Gud, men jag har alla de här frågorna inom mig. Jag tror på mig själv. och Det kan man ju låta som att det är den här jag-generationen. men det var mycket djupare än så. för det handlar om Jag måste kunna vara en människa för att kunna hjälpa andra människor, för att kunna växa. Alltså att Det börjar där inne. på något sätt. Och Jag tänkte, då, så var det flera yngre som hängde på i det här att det kanske är så det kommer att se ut framöver. Ett sorts humanistiskt grej. Ja, och att man inte vill ha någon som står upp i en predikstol och talar om... för församlingen. För det är också ett hierarkiskt förhållningssätt. Mm. Ja, det är är Det, mm. Mm. Som det inte känns talande, tilltalande. Jag är ja, underställd en ordning, och den är mycket tydlig. den ja. ordningen. Humanismen är ju för sig också, lustigt nog om man driver den hårt i sin förlängning, ett påhitt på samma ja. sätt. Att vi tror på människan, ja, att vi höjer människan. Höjer upp mm. människan och säger att mm. den är ju skild ifrån de övriga. Ja. Och Att vi har en speciell ställning i förhållande till de andra organismerna det finns inte... Jag menar. Det har vi också hittat på. Vad sa du? Ja, det har vi också hittat på. Det in. har vi ju ja. hittat på! Ja. Mm. Naturligtvis ja. är det inte så. Det, har vi men det, är väl det Vi är ju inte helt dumma i huvudet, så att vi hittar på saker. det är ju det. <laughs> det. är ju bra <laughs> Nej, Men också att Vi behöver förklaringar, Precis som du var inne på. från början. Hjärnan söker hela tiden efter någonting. Ja, vi vi behöver förklaringar. förklaringar. Och Sen tror ju apforskare, bland annat idag som ju forskar på apor för att förstå oss, stora apor. att Många av de här berättelserna finns ju för att göra det möjligt för människor som inte känner varandra att samarbeta. För Annars kan man inte samarbeta om man inte delar berättelse. Och Därför så skapar vi berättelser många gånger för att vi ska kunna samarbeta i jättestora grupper. Mm. Och Det har ju alla religioner. Ja, det har alla de stora berättelserna jag visst mm. Och vi känner inte ja. de andra men vi tror ju på samma sak. och ni var spännande men jag ja. tänkte ändå byta ämne. Ja. Ja, vi kanske tangerar det här. Den här gången ni där hemma som ju kan vara med och det är också en podd att lyssna på det här. Vad är ett människoliv värt? Välkomna tillbaka. Ja, frågan som jag ställde här var vad är ett människoliv värt. Och jag kan ju dra ett forskningsexperiment där forskare fick svara på frågan om det kommer ett tåg och du är, har möjlighet att dra i den där spaken så att tåget kan ändra spår och riktning. Och det står fem människor på ena spåret och en människa på det andra. Vad gör du då? Svårt. Mycket svårt. Ja. Ja, för då handlar det om kanske spontant fem är värt mer än mm. ett. Men då är inte alla människor lika värda. Nej, det var just det. Då blir det problem. Så att säga. Mm. Det blir problem hur man än gör här. Det finns ju andra experiment där man då erbjuds att eh, välja mellan låt oss anta att det finns en människa som är villig att offra sig och lida i evighet. Precis. Vi ser det till det där. Mm. För att vi andra ska slippa. Mm. Men den får då lida. Och det här är en människa mm. det är inte då en, en, ett påhitt utan det är någon som lider och lider och lider och lider men lyfter av det från oss övriga hur ska vi se på det så att mm. säga tänker man på det Jesus det? direkt det är Jesus det är ju Jesus, ja, man... ja, det det är Jesus men här Jesus. genomförs experimentet så att säga här och nu om mm. man tänker så att det här är en individ mm. som blir plågad mm på det att vi slipper plådas. Ja. Vad brukar studenterna eller de som gör det, göra? Ja, det blir ju samma besvärliga dilemma. att Man då knuffas mot att ju inte helt plötsligt igen alla lika värda. Man hamnar i samma slutsats. Jag tror inte att man kan göra på något annat sätt. Man får göra det här ungefär som med smärtforskning. Eller, för Det går inte att mäta smärta. Det kan Vi inte. Vi får fråga patienten om det har ont. Man kan inte mäta kvalitet. Det går inte att mäta. Man får fråga människor tycker det är bra kvalitet. Ja, säger den. Då. Gott och Gott sådär. Det går inte att, att mäta. heller Man får göra baklänges. Och det har gjorts sådana studier. Bland annat har Vägverket här i Sverige kommit fram till att det är just 21 miljoner kronor ett liv är värt. Och då gör Man det genom att man ställer frågor om människors betalningsvilja i förhållande till vägar. och så där, Om de tycker det är viktigt med räcker där. Och så och så. Och då kan man baklänges med hjälp av lite hokus-pokus-matematik komma fram till en siffra. Men det är ju ingen människa som har sagt den siffran. utan De har bara sagt vad de skulle vilja ha för arrangemang mm. runt vägarna för att vi inte ska förolyckas. Mm. Ut ur det kommer ju då någon sorts vilja att betala mm. för saker mm. som spar liv. Vad mm. mm. ja, tänker du? Det. Ja, det var klurigt. Eh, ja. Alltså jag tycker de, det blir ju väldigt abstrakt, på något mm. vis, de här frågeställningarna. Så att Det är svårt att säga vad, vad ett människoliv... Men, men vi har ju ändå en föreställning om människovärde. Att det mm. finns ett människovärde ja. och att det är okränkbart. Ja. Vilket ju inte är riktigt sant. Men jag menar, det är ändå bra, tror jag, att man föreställer sig det. att Vi, vi, har, vi sätter människolivet väldigt högt. Sen tycker jag också att vi skulle ju också sätta Djurens liv. och mm. Det problematiseras ju ganska mycket bara genom att man höjer upp människan på det här viset som varelse. Humanismen igen. Humanismen mm. igen är inte oproblematisk. Nej, det är är inte. Det är ju vi slipper ju det, vi som sitter här nu. Men mm. om man tittar på vad, tingsrätten här i Stockholm som ska nu... Så småningom ska det dömas ut skadestånd till mm. dem som drabbades av terrorattentatet på Drottninggatan. Mm. Och Då värderar man ju faktiskt det i pengar. Mm. Vad är ett lidande värt? Eller eh, vad är ett, de som dog... Vad är ett liv värt i pengar? Mm. Alltså, och Då kan man ju se att ett liv är mycket mindre värt i Sverige för skadestånd är mycket lägre här, det är bara... än i terrorattentat i, Men det i Frankrike. Det handlar ju om att de har bättre, kanske bättre advokater. eller att man har ett annat system ett Det är, är det en, advokat? en praxis. Ja. Så man lutar sig mot 60 000. Men mm. man kan anborgare. ju ändå aldrig... Det här handlar ju om, vad ska jag säga, en skärv. Det går inte att mäta, naturligtvis, ett människoliv. Och, och Då handlar det väl mer om vad, hur mycket pengar man... Det är inte livet, det är någonting annat. Mm. Fast i praktiken blir det... Jag tänker på de här självkörande bilarna. Ja. Mm. Där har det ju suttit forskare ändå och gjort såna här ja, dataprogrammeringar. Nu var det ju en kvinna som... Som mm. alltså ju I vissa lägen så måste man ju börja ja. räkna hur oh. man ska just den där dra spaken. Där är det fem, och där är det en. Ja, till det. jag ska säga något om det. Men det finns ju en problemställning som jag tycker är närmare, Och i synnerhet i Sverige med en åldrande befolkning. Mm. Ni vet säkert vad jag ska säga. redan mm. nu. Och En åldrande befolkning där det kommer att vara så att ett vårdbehov hos många som är äldre ställs emot några som har mycket höga kostnader, enskilda individer för behandlingar- och som kanske är unga, och som är 35, som är 28, 29. Men preparaten kostar miljontals kronor om året per individ. och I vissa fall rör det sig om miljontals kronor per månad. en behandling. Och här måste Vi då... Vi kan inte INTE ta ställning till det här. Det går inte att undvika den problemställningen. för Vi har inte oändliga resurser. det offentliga- och här fattas ju beslut dagligen hela och stundligen, tiden. Mm. hela tiden, i praktiken hur vi värderar det här. Mm. Och där gör vi ju också, där kan man så att säga baklänges räkna ut i smyg igen hur värderar vi saker här egentligen i praktiken. En ung person kommer att dra in mycket mer pengar till samhället. Under det går ju att se vad vi gör. Mm. Det vi lämnar ju spår mm. efter oss. när vi gör de där Nej, men det är ju, Och det är klart att Man vill inte tänka så på ett människoliv, vad det är värt. I Nej, det finns pengar. ju en ganska hög etisk moral, ändå, läkaretiken, när det gäller att rädda liv. Men det är klart att en gammal människa eh, som blir sjuk... Ofta har jag förstått att man väntar då med operation och man ser hur det går. För det mesta så hinner de dö innan mm. det blir aktuellt. Och Så gör man ju inte med en ung människa. Det, det är också rationellt på något vis och cyniskt på ett annat sätt. Mm. Jag tycker det är, så det är väldigt svåra frågor att ta ställning till. Så här bestämt. Gör det här är rätt och det här är fel. Mm. Jag kan inte riktigt säga det. För Det är klart att, att rädda en, en uh, ung människas liv kan ju kännas väldigt, väldigt angeläget. Och att ha livsuppehållande på en sjuk gammal människa som, som snart ändå ska dö. Uh, Kanske då, det är rimligt kanske att man inte lägger jättemycket pengar... Det låter förskräckligt, men så tror jag man resonerar. Men, hela tiden. När jag pratar med en sån här läkare som jobbar på intensivvården där man har tio sängar mm. och så kommer in en elfte ja. från en bilolycka eller en olycka. Ja. Och om man då inte kan köra iväg den personen till ett annat sjukhus så måste man bestämma sig väldigt snabbt. Aha. Vem ska man mm. ta ur respiratorn? Och vem ska få vara ja. där? Ja. Och det är ju förfärliga beslut Precis. som man inte pratar så högt om, men de sker ju hela tiden. Varje dag. Varje, dag. Mm. Varje, varje dag. Mm. Skälen till att människolivet värderas... Då, för Det gör det inte, värderas inte lägre här än i USA, men vi har två olika legala system som är totalt olika. De går egentligen inte att jämföra. Det lustiga är att så många av oss har vuxit upp med att se amerikanska... Rätts... Oh, precis. De kan vi bättre <laughs> <än> jag, <laughs> <ska> vi. <laughs> Den här teaterföreställningen som det då är, för det är ju en slags teater. Mm. Den har vi sett mycket mer av än vi har sett vårt eget rättssystem arbeta. Ja, Om vi nu antar att ett liv är eh, värt allt, så att säga, det finns ingen gräns för hur mycket ett människoliv är värt, så kan man ju naturligtvis inte ersätta det, det inses på en gång. Vad man däremot kan göra är att ersätta dem som är kvar efterlevande för lidande, extra kostnader, utebliven Precis. arbetsinkomst, mm. barnpension... Vi har ju må många olika mm. lösningar och attribut ja. men det har ingenting att göra med värderingen Nej. av själva livet. Mm. Utan Här handlar det egentligen om att lösa det praktiska, det hål som uppstod så att säga, i familjen, eller i flocken eller på företaget, när den här personen ja. lämnade oss. Och det är det vi värderar. Vi försöker inte ens värdera det här livet. För det går inte. Och jag tror också att det är bra Det är bra att man upplever det här som praktiska frågor. Det är mer mm. än att ställa de där mer existentiella... Vad ett liv värt? Det det går inte. Det blir väldigt långa det blir förrättningar. I domstolen då, ja. tror jag. Ja. Men jag tror att det finns i människans medvetande. För Jag minns när jag fick mitt andra barn att jag ständigt drömde att båda ramlade i vattnet och att jag bara kunde rädda den ena. <här> det var min ständiga mardröm att jag liksom måste välja. Sofies, Sofies, choice Sofies eller Sofies, Sofies val är en sån där. Mm. Fruktansvärd historia från andra världskriget. –Hur löste du, det? Vaknar du Nej, Jag vaknade ju upp och såg att båda låg där mm. i sina sängar. Men, men jag löste aldrig drömmen. absolut inte. Det bara var vara fullständig mardröm. Mm. Ja. Ja, det är, verkligen och, och det är ju så väl beskrivet i ja. den här filmen och framförallt boken, *Sophie's Choice*, att uh, människor tvingas till val ibland som är ohyggliga och omöjliga. Mm. Mm. Det brittiska och amerikanska rättssystemet medger alltså att man prövar. Så här i Sverige dömer vi efter lagen, och den gäller och den gäller alltid. Men i det amerikanska och brittiska rättssystemet så kan man så att säga pröva en ny grej. Föreslå, eftersom det bygger bara på fall. Och Ett nytt fall, och ett nytt fall... Ett men det finns ju fall, här med prejudikat. Ja, men de praxis. är utifrån lagen. Då blir det, och det är mycket snävare ramar. på Det Det kan inte bli så här stort utfall från vad lagen föreskriver, utan det blir en liten tolkning då av lagen. Men... Och då är frågan om det blir mer rättvist, etiskt ja det Det är frågan på någon slags överordnad nivå. Jag tror att vi här upplever nog att många av de här summorna som förekommer i amerikanska eh, ett till exempel är ju helt häpnadsväckande har ingen relation till det som är i rum mm. överhuvudtaget mm. behöver inte ha med människors bortgång att göra utan... mm. men, men det här som jag beskriver med mina drömmar den här boken och filmen som har blivit så, så en klassiker verkligen tror inte du Maria att det är då en, en någonting som människan att kanske när finns... man får barn så sätter ja. sig med Ja det finns ju såna fullständigt etiskt, sådana dilem ja. dilemman som man inte som liksom en människa ställs inför som, som får följer med människolivet. Att vi mm. ställs inför fullständigt omöjliga val. Mm. Och här har vi ju ett sådant val. Mm. Det går inte. Det går inte att välja. Ändå måste vi. och mm. välja ett av sina barn. Jag vet inte, det är, det är mm. bara... Jag inte tänka på det. Mm. <laughs> men, men de människor som gör de här valen och du talade om the void. Det finns en film the Void, när man skär man av ett rep på en som klättrar i berg. Mm. Det får man ju inte göra, men eh, en person gör det. Och den killen klarar sig mirakulöst, den där som fick repet skuret. Mm. Båda överlever i äh, glaciärer. Mm. Men den som, som kapade repet han, han går ner sig fullständigt. Och Det är också verklig historia. Mm. Mm. Han klarade inte det, att han behövde göra så. Och att han valde att han va på det sättet. Mm. Mm, precis. Mm. Och Att mm. välja ett barn... till exempel. Jag vet inte om man mm. klarar att överleva en sån sak själv. Alltså, psykiskt. Det gör hon ju knappt heller. Det är ju synd om människorna mm. som måste välja. Mm. Mm. Ja, Svåra frågor. Ja. Mm. Men ibland är det bra att prova sina tankar. Och jag hoppas ni där hemma sysselsätter er med filosofiska frågor. Det är så spännande. Gör det istället för att prata om väder och vind och annat tjafs. Tack för att ni kom hit. Tack. Och vi